Humdum didum, humdum didum, magen kurrar, bina surrar. Det blir mums en tidig lunch och humdidum dum dum. Jag klättrar en bit till, jag vet ju vad jag vill. Och bina flyger lätt och på honung blev ett sen. För gillar honung gör en pubjörn. Höger vill jag lite till bra. Magen kurrar, bina surrar, dags för någonting gott. Jag är ett svart litet regnmån vid tunnelstädet hos dig. Bara ett svart litet regnmån, lägg inte märke till mig. Ett litet utsvultet regnmån, inte hungrig då nej. Flyger omkring, gör ingenting, ingen ska bry sig om mig. Och regnen inför ner i stora, stora floder. Och floden steg och steg och steg tills den kom fram till Nasse. Den stackars Nasse var så rädd att han på vattnet drev. Och då i sin förtvivlan ett brev han genast skrev. Hjälp, Nasse, mig. Han lade den i en flaska och bort med vattnet drev. Och regnen inför ner i Nasse måste ösa. Och regn inför ner i Nils och Nasse måste ösa. Och så gick det upp från floden och han öste och han öste. Och regn inför ner i Nils måste rädda middagen. Och tio honungsburkar han lyckas rädda med. Och när han åt sin honung i floden med sig ut. Han virvlar omkring vattnet i en honungsburk. Och regn inför ner i Nils stora, stora floder. Och regn inför ner i Nils stora, stora floder. Och regnen är funderar ner i stora, stora floder. Jag är på väg, för jag ska möta mina bästa vän. En mjukring och ulliga, han är jättegullig. Min pubjärn, min väldig pubjärn. Vill han något gott, leta små honis. Min pubjärn, min väldig pubjärn. Honom är jättegott, men sen så rör det brått. Även till väntas något, men det är klart, hur ska han klara det här? Han får en idé och ett slags grej se att det är möjligt för min lille vän. Åh, pubjärn, min alle pubjärn. Och vart det går följer jag dina spår. Pubjärn, min alle pubjärn. Och här är jag nu, min käraste vän, alle pubjärn. Med en vän till hjälp kan det mesta gå. Ett hus blir byggt på en stund eller två. Några pinnar, plats och gräva på. Det blir ett hus och rior ska få. Med ett fönster här och dörren där. Det ska vara lagom stort för att passa i år. Med en vän till hjälp kan det nästa gå. Ett hus blir byggt på en stund eller två. Några pinnar och plats att bygga på. Det blir ett hus och rior ska få. Bygg det lågt eller högt i skyn, ut i och till, och uggla också.